I den här videon så kommer vi att introducera Python-modulen OpenStack SDK. Vi kommer titta på vad det är för någonting och vi kommer att komma igång praktiskt med den modulen. Jag har delat upp den här videon i ett antal frågeställningar och de har jag listat här då. Så att vi kommer börja med att svara på frågan, vad är OpenStack SDK? Efter att vi har svarat på det så kommer vi att titta på hur man navigerar dokumentationen för modulen. I dokumentationen så finns det lite instruktioner, bland annat för hur man installerar modulen, så vi kommer titta på det också. Hur installerar vi modulen i vårat fall i Xubuntu, samma dator som vi har installerat MicroStack på. Så det kommer vi titta på, och till den frågeställningen så hör också att vi kommer koppla just våran OpenStack SDK-modul mot just vårat mål. För det finns ju massor med OpenStack-moln, så att vi behöver ju någonstans på något sätt koppla det mot vårat eget. Så det kommer vi göra där. När vi väl har installerat allting, vi har kopplat det mot vårat moln, då är det dags att börja praktiskt arbeta med modulen. Så då kommer vi titta på hur man refererar mot resurser. Så att vi har en resurs till molnet, hur kan vi då i ett Python-script referera mot den resursen så att vi har den typ i en variabel, kan man säga. Och när vi har lyckats förstå hur man gör det, då kommer vi också titta på iteration. Vi har kanske 5 servrar i vårat moln. Hur gör vi för att iterera dem då? Så här, i en for loop. For någonting. Så att det kommer vi titta på. Vi kommer iterera de resurser som finns. Och när vi har lyckats referera till resurser, vi har lyckats iterera resurser, då är det dags att börja skapa våra egna med hjälp av Python-script. Så det är en frågeställning som jag har där då. Hur skapar man resurser? Och då kommer vi specifikt titta på att hur man skapar en server. Så vi kommer skapa en server med hjälp av ett Python-script. Och ett floating IP så att vi kan ansluta mot servern. Vi vill också eventuellt då i framtiden när vi ska automatisera vårat moln, så vill vi ha uppstartsscript till våran server. Och uppstartsscript heter ju user data, som vi vet. Så att en frågeställning som jag har här är, hur specificerar man user data, alltså uppstartsscript, när man skapar en server? Så med Python kommer vi att definiera ett litet script som ska köra tillsammans med servern. Och för att svara på det så behöver vi läsa eller lära oss om Base 64. Jag tror inte det ska vara ett mellanrum där, så att om jag tar och suddar lite så där. Base 64. För det kommer vi behöva när vi specificerar user data. Så att jag kommer förklara vad Base 64 är för någonting. Vi kommer att avsluta videon med att ta bort resurser. Så om vi ska städa upp med hjälp av Python script, så hur tar man bort resurser? Yes, så det är de frågeställningar som vi har. Så till den första, och nu kommer jag vara ganska kortfattad där, för att hela den här videon går ut på att förklara vad OpenStack SDK är. Men ska vi på ett kortfattat sätt förklara vad är OpenStack SDK, så är det en modul som man kan installera så att vi sen då kan importera den modulen i Python, och då får vi en massa funktioner som vi kan använda för att exempelvis lista vilka servrar som finns så att vi kan iterera dem. Vi kan skapa servrar, vi kan ta bort servrar, och det är inte bara servrar, det är resurser i allmänhet. IP-adresser, security groups, allting. Så vi får en massa funktioner då som vi kan använda för att göra saker i vårat moln. Så det är vad OpenStack SDK är. Så att jag håller förklaringen där. Jag checkar av just den lilla punkten. Vi kommer ju att besvara den mer och mer allt eftersom. Då kommer vi till nästa punkt här då. Hur navigerar man dokumentationen? Dokumentationen för OpenStack SDK hittar vi på OpenStacks hemsida. Man kan ju också bara söka på internet efter OpenStack SDK documentation, då borde man hamna här. Så att här har vi dokumentationen, och den här dokumentationen är uppdelad i 3 sektioner. Vi har en installationsguide, och sen finns det en sektion för användare. Och vi är användare, vi ska använda den här modulen. Så den här sektionen kommer vi vara jätteintresserade av. Sen finns det också en sektion för om vi skulle vilja, vad heter det på svenska? Contribute, om vi skulle vilja tillföra någonting till det här projektet. Så har vi en sektion här där vi kan läsa om hur man gör det. Vi vill implementera saker eller hjälpa dem att fixa buggar. Då
kan vi läsa den här delen. Men det enda vi egentligen kommer att titta på i den här videon är det här, den här sektionen. Det är den som är intressant för oss. Så att jag tar och hoppar in i den direkt. Så ser den ut så där. Den här user guide-sektionen har också sina subsektioner då. Först och främst så finns det en introduction. Och den kommer vi att klicka på alldeles strax. För den förklarar hur man installerar och konfigurerar OpenStack SDK. Så vi kommer att titta lite på den så att vi får en idé om hur man gör det. Och ja, det finns ju konfiguration. Hur kopplar man mot OpenStack-mål? Lite för logging. Så det finns en massa delar här som förklarar hur vi kan implementera saker i våra script. Om vi vill det. Sen finns det också delar här nere med en massa kodexempel. Så att om vi klickar på compute här till exempel så kan vi få en massa kodexempel för hur man listar servrar. Titta här, bara egentligen två rader här som är intressant. Som en for loop och den här funktionen här, då kan vi iterera alla servrar i våran OpenStack-miljö. Så att de här stycken vi ser här nere är intressant för att då får vi en massa kodexempel. Och det är ju särskilt bra när man är helt ny. För att så är det ju när man börjar arbeta med ett nytt bibliotek. Man har ingen aning om hur någonting fungerar. Då kommer man vara förvirrad. Det är alla. Det spelar nästan inte ens någon roll om ni har programmerat jättelänge. Hoppar man in i ett nytt bibliotek. Man får massa funktioner. Man vet inte hur den underliggande datamodellen är. Man kommer vara förvirrad. Och då är det bra att ha de här exemplen här nere som visar lite kortfattat att så här gör man olika saker. Yes, scrollar vi ner lite här till den här delen API documentation så finns alla funktioner för OpenStack SDK dokumenterade här och de olika datatyperna också såklart. Vi skulle kunna ha en lång video som bara förklarar den underliggande datamodellen och hur de här funktionerna kopplas mot OpenStacks egen API. Vi kommer inte gå in på de detaljerna nu, utan jag tänker bara peka på att det här är intressant för oss för att komma igång snabbt. Och de funktioner som vi kommer vara intresserade av ligger under Service Proxies. Så här har vi en massa funktioner och tillhörande datatyper då som representerar olika resurser i molnet. Och jag tror att primärt Compute och Network, funktionerna i de två sektionerna kommer vara de vi arbetar med. Så om vi klickar på compute här till exempel så får vi en lista på en massa funktioner. Create server. Den funktionen kommer vi använda för att skapa en server. Delete server och som argument så kan vi ange ett ID för den servern. Ja, då kan vi med ett Python-skript ta bort en server. Så här finns det en massa funktioner listade så att om ni någonsin behöver gå och se hur fungerar en funktion eller vilka funktioner har jag tillgänglig. Då går ni till just den här delen, Service Proxies, och så letar ni upp. Ja, ska ni bygga en IP-adress? Ska ni skapa en ny floating IP? Ja, då är det under Network man klickar på. Eller har det med Compute att göra? Ni ska göra någonting med server, ni ska delita en server. Ja, då kollar man under Compute. Så att man får ha ett sånt tankesätt då. Vart kan den här funktionen jag söker efter höra hemma? Så när det kommer till själva API-delen här då, så är det Service Proxies som är av intresse för oss. Jag tänker inte gå in i mer detalj. Nu har vi sett lite grann hur den här dokumentationen är uppbyggd. Här finns det user guides med massa jättebra exempel som vi kan titta på. Och när vi behöver fördjupad information om specifika funktioner, då scrollar vi ner till Service Proxies och så tittar vi här. Bra, det är allt gällande dokumentationen som jag vill att ni ska vara medvetna om. Så jag hoppar tillbaka till mina frågeställningar och så checkar jag av den där. Hur navigerar man dokumentationen? Den sätter vi ett kryss i nu. Och vi går vidare. Hur installerar man då den här modulen? Så det ska vi titta på nu. Och i den frågeställningen kommer vi också då koppla det mot vårt specifika OpenStack-moln. Så ja, hur installerar man modulen? För att ta reda på hur man installerar OpenStack SDK så kan man vända sig till installationsguiden som finns här. Och vi kommer märka att den var jättekort. Det är bara ett pip install OpenStack SDK, då får vi ner den modulen på våran dator. Jag använder faktiskt nu när jag kör Xubuntu en liten annan teknik som har funkat bra för mig och därför har jag inte slutat använda den. Och det är att man kan faktiskt köra en sudo apt install Python 3-OpenStack
SDK. Och enter. Sådär. Det ska vara allt som behövs för att vi nu ska kunna importera OpenStack SDK i våra Python-script. Så installationsdelen, check, vi är färdiga med den. Nu kommer vi till det här med att koppla oss mot ett OpenStack-moln. Jag har mitt moln här. Jag installerar det här med MicroStack, så jag har 10, 20, 21. Hur kan jag då koppla mitt OpenStack SDK mot det här molnet? För att ta reda på hur man kopplar OpenStack SDK mot ett specifikt moln så vänder vi oss till User Guide. Här under Introduction så får vi lite förklaringar och exempel på hur vi ska göra. När vi kommer in här på Getting Started så kan vi se att OpenStack SDK vill ha någon slags fil som heter clouds.yaml. Och i den här filen så ska det vara definierat då en sökväg till molnet. Vart ska vi autentisera oss mot? Det ingår också ett användarnamn, till exempel admin eller om ni har något annat namn på er användare, och lösenord för den användaren. Och då kommer OpenStack SDK med hjälp av den här filen veta hur den ska ansluta mot det här molnet. Okej, så att det ska finnas en sån här fil någonstans. Vi vet ännu inte vart den ska placeras, men någonstans ska det finnas en sån här fil med de här uppgifterna. Den stora frågan är ju, måste vi skapa den här själv? Eller hur gör man? Faktiskt inte. Vi kan ladda ner en förifylld sån här fil genom våran OpenStack-plattform. Så att nu ser vi här att det här är för en användare som heter sådär. Och lösenordet har de tagit bort, men det ska också stå där då. Vi kan ladda ner en sån här fil. Om vi är inloggad på OpenStack så kan vi klicka på API Access, Download. Och sen kan vi här då ladda ner för clouds.yaml. Öppnar vi den, nu hade jag laddat ner den redan sedan tidigare så nu fick den heta 1, men den ska bara heta clouds.yaml. Laddar vi ner den så får vi en förifylld sån här fil för den användare som vi är inloggad som. Dock saknas ju en sak, det är password, så den skulle vi behöva skriva dit om vi vill använda oss av den här filen. Password och så fyller man i lösenordet här. Så kan man faktiskt göra. Men jag kommer faktiskt ladda ner en sån här fil fast på ett annat sätt. Ett sätt som är mer kopplat mot hur man gör industrin. Vi vill ju inte gärna ladda ner massa filer för admin-användaren att köra på våra skript, utan vi vill ju bygga egna autentiseringsuppgifter för varsitt skript. Och det jag gör istället är att jag klickar på Identity här, och här så kan vi skulle kunna skapa flera användare då här under Users. Och så loggar vi in på dem här i Horizon, så laddar vi ner de här uppgifterna på nytt. Men desto bättre är att vi kan klicka på Application Credentials. Vi klickar på plustecknet här, Create Application Credential. Och här kan vi faktiskt fylla i massa information om det script eller den applikation som vi ska använda för att kopplas mot OpenStack. Så jag kan till exempel skriva här My Script. Vi bara döper den till någonting, ska vi skriva här under description. Script för att skapa instanser i molnet, till exempel. Här kan vi fylla i ett litet lösenord för vår applikation. Om vi inte fyller i det, då genereras det automatiskt. Vi kan också ange hur länge ska man få kunna använda sig av de här inloggningsuppgifterna. Ska de tajma ut? Till exempel, får vårt script bara kommunicera mot OpenStack i en dag, då kan vi fylla i en expiration date och expiration time. Och efter den tiden, då slutar de här uppgifterna att gälla. Så det är jättebra om vi behöver till exempel en applikation som bara egentligen ska göra sitt jobb under en dag. Då kan vi ställa in det här. I OpenStack finns det ett koncept som heter roles, där man kan begränsa vad som en applikation får göra baserat på vilken roll den har. Det är inte helt trivialt, kan jag säga, att ställa in de här rollerna. För man måste gå in i konfigurationen för varje enskild tjänst i OpenStack. Du kan inte göra det från den här vyn och du kan inte göra det från OpenStack CLIT, utan du måste verkligen in i konfigurationsfilen och definiera massa saker. Så roles är väl kanske inte det smidigaste sättet att begränsa vad det här scriptet får göra. Då finns det istället någonting som heter access rules.
Och här ser vi ett exempel på hur en sån kan se ut. Men här i Access Rules så kan vi specificera på typ det här sättet exakt vilka sorts API-anrop det här scriptet får göra som använder sig av de här inloggningsuppgifterna. Vi skulle kunna skriva en rule som säger att du får bara lista vilka servrar som finns, men du får inte göra någonting annat. Du får inte delita en server, du får inte skapa en server, utan du får bara köra en get-förfrågan mot den resursen som listar alla servrar. Så det skulle vi kunna specificera här. Nu är inte det här en video där vi ska gå in i detalj på hur man säkrar upp de här inloggningsuppgifterna. Så jag kommer lämna den tom. Vårat script kommer i princip ha admin-rättigheter i princip. Inte helt då. Så att vi lämnar allting tomt bara. Så kör vi create application credential. Och nu ser vi att nu fick vi faktiskt en secret här för våran applikation. Vill vi använda de här inloggningsuppgifterna för vårat script nu då. Då kan vi klicka här igen nu då. Download clouds.yaml. Då får vi ner en sån här för ifylld fil. Vi sparar den. Och då ligger den under mina hämtade filer ska den ligga. Så jag klickar file manager. Downloads. Och här ligger clouds.yaml. Om vi öppnar den med en textredigerare så kan vi se att om vi tar och flyttar lite på den och vi tar bort den där. Då kan vi se olika saker här som exempelvis, det finns ett unikt ID. Du kan se det lite som ett användarnamn för vår applikation. Och det är samma som står här uppe. Vi har ett secret och det kan ni se som ett lösenord. Den finns där. Så det är förifyllt och vi har också en URL som vi kommer göra våra API-förfrågningar mot. Eller snarare OpenStack SDK kommer göra det. Vi märker ju inte av det, som tur är. Vilken region använder vi? Och det här är ju bara förifyllda saker som ingick i MicroStack. Och i stort så är allting färdigt här. Vi skulle i princip kunna använda oss av den här clouds.yaml som den är. Men det finns en sak som gör att den här kommer inte att funka sen för OpenStack SDK. Kan ni klura ut, oj, tog jag bort den. Kan ni klura ut, vad tror ni kan bli problem sen när vi försöker köra OpenStack SDK? Det finns en sak. Och det är att OpenStack SDK, ni ser här att det står HTTPS. OpenStack SDK kommer att försöka kommunicera mot vårat moln med hjälp av HTTPS. Nu när vi kör MicroStack så ser vi att det certifikat vi har för den här HTTPS-anslutningen är inte säker. Den är inte signerad av en trovärdig källa. Så att OpenStack SDK kommer att säga, sorry, det här är inte ett signerat certifikat. Jag litar inte på det här molnet. Jag kommer inte ansluta. Så det finns en sak vi behöver göra för att den här filen ska fungera för vårat moln. Och det är att vi behöver specificera verify är lika med false på det där sättet. Då säger vi att du behöver inte verifiera HTTPS-anslutningen. Strunt i det bara, anslut ändå. Så det är det enda egentligen vi behöver lägga till. Jag klickar Ctrl S för att spara. Och nu är våran fil helt färdig. Då är bara frågan, jaha. Men hur ska vi få OpenStack SDK att använda sig av den här filen då? Och det kan vi faktiskt se här uppe i kommentaren. Den här filen ska ligga i min hemmamapp. Det är vad det här tecknet representerar. Och i min hemmamapp så finns en dold mapp som heter .config. Och i .config ska det då finnas en OpenStack. Och i den ska den här clouds.yaml ligga. Ja, varför ska den ligga här för då? Jo, för att OpenStack SDK som standard kommer att titta där. Och se, finns det några uppgifter för mig om det här molnet jag ska ansluta till? Så att om det ligger en fil där, då kommer OpenStack SDK också att använda det. Så att vi ska bara flytta den dit. Då är vi färdiga. Jag vill säga en sak till innan vi stänger den här filen. Här ser ni att det står OpenStack. Och det som är grejen med just den här nyckeln då, är att vi skulle kunna döpa den här till någonting annat. Mitt moln till exempel. Och vi skulle kunna ha flera olika OpenStack-moln definierade.
Så att säga att vi har ett eget moln här då, och sen kanske vi har ett moln hos en annan molnleverantör, och då döper vi den till mitt andra moln. Och så kan ni ha flera olika OpenStack-installationer i den här filen. Ni kommer märka sen att vi specificerar exakt vilket moln är det vi vill ansluta till. Jag kommer förklara det sen också. Men att, så vi skulle kunna bygga ut den här clouds.yaml att ha massa olika OpenStack-moln om vi vill. Men jag tänker inte göra det. Jag sparar inte mina förändringar nu. Don't save. Så. Bra. Då stänger vi den här. Och vi kan se nu under Application Credentials att vi har den här applikationen här. Och skulle vi vilja att det här scriptet inte längre ska ha rättigheter att ansluta mot våra OpenStack-mål, delete Application Credential. Så, då skulle vi alltså flytta den här clouds.yaml. Vi börjar med att gå till downloads. Så ser vi clouds.yaml, bara så att vi verifierar att den innehåller allting. Japp. Yep. Där har vi alla information och vi har verify false. Den var viktig. Var skulle vi flytta den här nu då? Till den här sökvägen. Hemmamappen.config OpenStack. Så först måste vi se. Finns alla våra mappar då? Kan vi bara flytta den dit eller måste vi skapa någon mapp längs vägen? Så vi börjar med att referera mot våran hemmamapp. Och .config, den finns. Och i den här då ska det finnas en OpenStack. No. Den mappen fanns inte som standard, så den måste vi skapa. Så vi tar och kör en make directory OpenStack. Och då har vi den mappen där. Så nästa gång vi kör LS nu då, då ser vi att ja, nu kunde vi se mappen och den är ju tom nu då. Men då flyttar vi bara clouds.yaml dit. Config OpenStack. Så nu när vi kör en listing i den så ser vi att nu ligger clouds.yaml där med informationen som OpenStack SDK behöver för att kunna ansluta till vårat OpenStack-moln. Jättebra, jag hoppas jag har gjort rätt nu då. Men jag stänger ner allting och så testar vi köra lite script. Vi går tillbaks till den här guiden och så ser vi vårt allra första OpenStack script här då. Man börjar med att importera OpenStack. Så alla funktioner som hör till OpenStack SDK då hittar vi under OpenStack. Och sen funktionens namn som typ OpenStack.enableLoggingTrue. Någonting man gör är att man skriver OpenStack.connect argumentet cloud, och här anger vi då namnet på det här molnet. Här ser vi att de hade döpt den till det här. Jag kan inte ens uttala det så jag försöker inte. Men ni ser att här matchar man då vilket moln är det vi ska connecta mot nu. Och den här anslutningen kommer att ge tillbaka någon sorts datatyp då som vi lagrar under con-variabeln. Och con-variabeln kommer nu innehålla funktionerna som jag visade förut i den här, ska vi se om jag kan bara visa snabbt, service proxies. De funktionerna ni hittar här finns nu i det här con-objektet. Så till exempel con.compute.servers. Så con.compute, så för att hitta servers-funktionen så måste vi klicka på compute-länken. Jag visar det här bara så att ni vet hur allting är uppbyggt. Compute, och sen ska det alltså finnas en funktion som heter servers. Så att jag tar och söker efter den, servers. Och så ser vi att den säger retrieve a generator of servers. Och då kanske man tänker, vänta, vad är en generator nu då? Det enda generator är, och vad det innebär, är att vi kan iterera den med en for loop. Den funkar typ som en lista. Vi kan iterera det vi får tillbaka av den här funktionen. Och då itererar vi server för server för server. Det är vad en generator är. Bra. Så att, okej. Okay. Con.punkt, jag försöker vara så tydlig nu, compute.servers. Så ska ni göra för att kunna se dokumentationen för de funktioner som ni får exempel på. Hopp, då ska vi skapa allt det här då. Så jag tänker att jag flyttar runt lite rutor här nu.
se om jag lyckas med det. Och jag kommer använda mig av PyCharm för att skriva mina script. Så där, får se om jag kan minimera det här på något vis nu då. Nu är det här en ny installation, så jag hoppas att det inte kommer upp en massa pop-ups nu som förstör vårt flow här. Men det ska nog gå bra. Så, det vi börjar med, vi gör precis som de gör här. Import OpenStack. Import OpenStack. Den här enable logging behövs ju egentligen inte. Så att jag struntar i den just nu. Och jag hoppar hit istället. Och så gör vi det där då. Vi definierar variabeln con. Och i den så lagrar vi ju den här länken då, kan man säga. OpenStack Connect. Länken mot vårt moln. Som argument så sätter vi cloud är lika med, och då måste vi ha namnet på vårt moln, och då refererar vi ju till vad det heter, vad nyckeln är i den här filen. Så att vi tar och bara kollar det lite snabbt. Config OpenStack clouds.yaml, och då ser vi att det molnet vi vill referera mot nu då, det heter OpenStack. Vi skulle kunna döpa om den om vi vill, men det gör vi inte nu, utan OpenStack. Så då skriver vi det här också. OpenStack. Bra. Nu så ska det här vara tillräckligt. Nu ska vi ha anslutit mot vårt moln här i det här konobjektet. Och då så fick vi ju en generator. Om vi anropade servers-funktionen. Och en generator, det innebär att man kan iterera den. Så jag skriver for server in con. Då refererar vi mot den. Sen skriver man compute. Compute. Rättstavat ska det vara. Och då refererar vi mot den här service proxyn som heter compute. .servers. Då refererar vi mot funktionen som är listad där nere som heter servers. Och så anropar vi den. Och tillbaks får vi då den här generatorn som vi itererar. Så att om jag tar och printar server nu. Så borde varje server i min miljö listas. Nu tror jag ju för sig inte att jag har några. Så jag måste nog skapa det. Men vi testar köra bara och se om det blir någon crash. Ingen crash. Men inte heller någon output. Och det är väl för att det är ju helt tomt. Jag har ju ingen server. Så att ge mig inte ens 2 minuter. Jag klipper fram tills att jag har 2 servrar här. Så där, då har jag precis skapat 2 stycken servrar som vi, och de håller på att byggs nu. Men vi borde ju fortfarande se dem, tänker jag. Så att jag tänker, vi kör run nu så ser vi om de dyker upp. Run, hello. Och det laddar. Jag hoppas att jag ställt in allting korrekt. Och det verkar jag ha gjort också. Titta, vi får 2 stycken... OpenStack compute. Så det här är ju, server är ju inte en sträng, det är inte ett heltal, utan det är sin egen lilla datatyp, och vi kommer behöva titta lite på hur vi jobbar med just den här datatypen. Men vi får en datatyp då som representerar de här servrarna. Så det vi kan se här är ett ID för servrarna. Så det är ett unikt ID som OpenStack sätter, och jag tror att vi kan få ut det också här, borde det ju synas om vi klickar på servern. Så borde vi kunna se samma ID här, så kan vi se det 71, D71, ja, det där är väl samma ID. Så det kan vi få ut här, om vi tittar i outputen. Vi får ett namn på servrarna. Server 2 var det här, yes, stämmer. Vi får ett status, och den var bild när jag körde scriptet. Nu har ju status ändrats till active här, så nästa, nu kör jag igen då, så borde den stå active. Testar igen. Så ser vi att status är active. Och vi får en massa andra grejer med här också. Så att ni kan typ se det lite grann som ett dictionary, fast att det är sitt eget objekt då, med massa attribut. Okej, men om jag nu vill referera mot namnet här då, eller ID som finns här. Hur kommer jag åt dem då ifrån det här serverobjektet? Jo, det är jätteenkelt. Du skriver bara punkt. Och sen attributen du vill komma åt. Name till exempel. Name. Punkt name. Vi kör på nytt. Där kom namnen bara. ID. Punkt ID.
Och då kommer ID:et där då. Och tittar vi på typen nu då på det här ID-objektet, ska vi se om det är en egen datatyp eller om det är en sträng. Då kan vi se att det här är faktiskt en sträng bara. Så det är ju bra. Strängar, det är inte så svårt att jobba med det. Jag tror ju för sig vi har besvarat våran fråga här nu då. För att det vi svarar på nu är ju hur man installerar OpenStack och kopplar mot sitt mål. Och nu sitter jag och förklarar en massa andra saker. Så vi går tillbaka till mina frågeställningar. För att behålla en bra struktur på det hela så är det viktigt att vi tar en fråga åt gången. Och nu har vi faktiskt besvarat hur man installerar modulen och vi har också kopplat det mot ett moln. Och det gjorde man alltså med en fil som heter clouds.yaml som vi la på ett specifikt plats på vår dator. Så att jag kryssar av den. Done. Då går vi vidare till nästa fråga. Hur refererar man mot resurser? Och det har vi ju typ redan gjort. Vi itererade servrar och då refererade vi ju i den for-loopen mot varje enskild server. Men här menar jag mer specifikt. Om vi vet att vi har en server med ett speciellt namn eller med ett speciellt ID och vi vill bara referera mot den, hur gör man det? Så det kommer vi titta på nu. Det jag gör nu, jag går tillbaks till dokumentationen och vi börjar med att, och så här tänker jag också att det är bra att jobba. Man börjar med att titta här uppe och så hoppas man på att det finns ett exempel som gör precis det som vi är ute efter. Hittar man inget sånt exempel, för jag menar de kan ju inte ha exempel på allt, då får man börja vända sig ner hit till de här och börja leta funktioner och själv försöka pussla ihop det. Men vi börjar med att leta lite exempel här, så vi klickar på compute. Och vi kan se att här hade de exempel på det vi faktiskt redan har gjort. Det här med att lista servrar. Det finns motsvarande funktioner för att referera till images. Men det var inte det här vi skulle göra. Vi skulle referera mot enskilda servrar. Och här verkar det bara finnas list, list, list. Create key pair. Create server. Men här däremot så hittar vi någonting intressant i det här exemplet. Kör man con.compute så finns det tydligen en funktion som heter find image eller find flavor eller find network. Så det verkar finnas en massa funktioner som heter find. Ja, find. Vad kan de tänkas göra då? För att ta reda på det så går vi tillbaks till dokumentationen. Vi klickar på compute. Och jag skriver bara find så ser vi vad vi får upp. Find. Understreck. Och här fick vi en find server. Find a single server. Argumentet för funktionen är ett namn eller ett ID. Den här funktionen vill jag använda mig av. Och jag tänker att den här servern vi findar nu då, lagrar vi under server-variabeln, så server är lika med. Och den här find server kör vi då genom att vi skriver con, det var vår koppling mot OpenStack. Vi är under compute proxyn. Så con.compute. Find server. Oops. Vi behöver ett argument, name or ID. Så att båda funkar, vi kan ange namn för servern eller ett ID. Och då tänker jag att jag vill hitta... nu har vi ju precis tittat på server 2, så då tänker jag att nu tar vi server 1 istället. Jag vill hitta server 1. Ja, som argument skriver jag då server 1 och vi tar och printar ut serverobjektet på skärmen. Så ser vi att precis som i iterationen så får vi samma datatyp nu. Alltså den här datatypen som representerar en server. Så om vi vill få ID på den här servern vi precis har findat, ja, .id, då kommer vi åt ID:et. Jättebra. Ja, så det finns alltså find-funktioner för att göra de här sökningarna för att hitta enskilda objekt. Sen ser vi att det finns ju en get-server också. Då tänker man så här, va? Find och get, de gör ju typ samma sak. Men det som är grejen med find är att då kommer OpenStack i bakgrunden att söka utifrån det namnet vi ger. Om vi kör get så är väl det, gissar jag på nu, jag har väl inte testat det här, men då gissar jag på att det är en mycket snabbare funktion, men då måste vi ha ID på servern.
För då kan vi göra en snabb GET-förfrågan mot bara det ID:t. Och då slipper OpenStack SDK själva göra en sökning mot det namnet. Så att om vi har ID:t, då kan vi köra GET-server som jag gissar på. Det är en kvalificerad gissning här, som jag gissar på är ett snabbare funktionsanrop. Så då fyller vi ID:t istället. Copy. Och så klistrar vi in det där. Och så ser vi att funkar också. Så GET-server kan man använda om vi verkligen, om vi redan har ID:t så kan vi köra GET-server. Medan de här find-funktionerna, de gör en sökning någonstans i bakgrunden. Bra! Jag tror vi har svarat på frågan, så vi går vidare. Nu har vi alltså tittat på hur man refererar mot resurser, och det fanns find och get-funktioner för alla möjliga resurser. Nu tittar vi bara på compute, men det finns ju för images och allt möjligt. Så find och get, det är de som är intressanta för att referera mot resurser. Så jag kryssar av den och vi går vidare. Hur itererar man resurser? Och med itererar så menar ju vi att vi, till exempel, vi vill i en for loop gå igenom varje enskild hårddisk, eller volym, förlåt, eller varje enskild IP-adress, eller varje enskild security group. Ja, hur gör vi en for loop som itererar alla våra molnresurser? Det kommer vi titta på nu. Jag tänker som så att vi går tillbaks till den här exemplet här, configuration. Nej, förlåt, compute. Och då ser vi att det finns en massa list servers, list images, list flavors. Så då ser vi att det finns en massa funktioner här. Servers, images, flavors. Så funktionerna heter det vi vill iterera fast i plural, som man lägger på ett S i slutet. Så de har varit lite smarta här och bara helt enkelt gjort så att om du kör funktionen networks, då får du en sån här generator då, som du sedan kan köra i en for loop. Och vi kan se också, om vi går tillbaks till dokumentationen under compute, att ja, om vi skriver networks, nu inser jag att networks, det hör väl till network, så vi tar något annat, vi tar images, då ser vi return a generator of images. Så kan man säga, en enkel sammanfattning är att man skriver det man vill ha fast i plural, då kan man iterera det. Vi tar och testar där också, så vi skriver for image in, och då skriver vi alltså con, vi refererar mot variabeln här, compute images, och det var ju en funktion så vi anropar den. Så, och då kan vi alltså referera, och vi kan printa ut varje enskild image. Och då kommer det också då vara sin egen datatyp, men vi kan ju fortfarande komma åt de olika attributen genom att vi bara skriver punkt och sedan attributens namn, så punkt name till exempel. Om vi vill printa namnet på alla de images som finns, ser vi att yes, det gick alldeles utmärkt här. Bra, jag tror att det räcker som svar, vi går vidare. Då har vi precis besvarat frågan, hur itererar man resurser? Och det system som finns är att man, det brukar finnas funktioner då som heter det man vill iterera fast i plural, som images, servers och så vidare. Och då så anropar man den och då kan man använda den i en for loop. Så vi checkar av den och vi går vidare till nästa punkt. Hur skapar man resurser? Och det vi ska skapa är server, men vi vill också i samband med det här se hur skapar vi en server och en floating IP. Och vi kopplar ihop de här två med varandra. Så det kommer vi göra nu. För att ta reda på hur man skapar en server så börjar vi som alltid med att söka upp ett exempel. Det är ju smidigt. Och längst ner så kommer vi ihåg att det fanns ju en create server här. Så det de gör i det här exemplet är att man först och främst letar upp med hjälp av de här find image, find flavor, find network, så letar man upp de här image som servern ska ha, flavor för servern, nätverk behöver vi ju, vi har ju skapat my network, den vill ju vi använda, då använder vi find network för att få fram ID:t för det nätverket. Key pair, här kör de create key pair, det vill inte jag göra, jag kommer referera mot mitt eget. Så att ja, så kan man göra. Ni kan ju med hjälp av find då ta reda på ID för alla de här sakerna, men ni hade ju också såklart, ni hade ju kunnat skrivit in de här som strängar, image ID, flavor ID, ni skulle kunna matat in det som strängar som det är.
Men jag tänker hålla mig till exemplet faktiskt. För det kan vara bra att man får se att man kan kombinera alla de här funktionerna med varandra. Så jag börjar med att vi gör som de gör här. Image. Vilken image vill jag använda? Och då skriver jag alltså compute find image. Och som argument så är det namnet på den image som vi vill använda. Och de hittar vi ju under images. Och så måste vi tydligen logga in. Och sen Ubuntu server 2110. Ubuntu server 2110. Och jag är ju sån här, jag gillar ju att innan jag fortsätter skriva så kan jag bara se att det funkar. Print image, och vi kan se att ja, vi refererar här nu mot våran Ubuntu server image. Bra, vi kan gå vidare. Nästa sak, vi kör flavor. Vilken flavor ska våran server ha? Och då vi kör concompute find flavor. Och som argument så anger vi ett flavor name, och de hittar vi väl under admin, va? Compute flavors. Och min heter F1 Perfect. Det var den jag skapade förut. Vi vill bara se så att det faktiskt funkar, så jag tar och printar ut det på skärmen. Yes, här kom den fram. F1 Perfect, jättebra. Network. Network är lika med con. Och nu är det inte compute längre, utan nu är det ju network.findNetwork. Och här då så anger vi nätverkets namn. Så då måste vi vända oss till network här och se vad den heter. My network. Det vi gör sen är keeper. Och här kör de create keeper. Och jag antar, för att de gör väl den funktionen här uppe, så de vill ju visa hur man kan kombinera att skapa en keeper med att skapa en server. Men jag har ett keeper sen tidigare som jag vill använda. Så nu ska vi faktiskt se. Kan vi hitta ett find keeper, en find keeper funktion också? Som vi kan använda för att hitta vårt keeper. Så att vi kollar i compute här under service proxies, compute. Och så ser vi nu då. Finns det ett find keeper? Find understreck keeper. Och det gjorde det. Och som med alla andra, ange namn eller id för vårt keeper. Så okej. Okay. Keeper är lika med con network find keeper. Och namn eller id. Namn eller id. Vart har vi dem då? Där? Compute keepers. My keeper. Och vi testar printa ut keeper. Ah, inte network, compute ska det ju vara. Det var ju under compute service proxy den här funktionen fanns. Så vi runnar igen. Och nu ser vi att, ja. Här har vi vårt keeper. Bra, är det allt då? Nu ska vi tillbaka till exemplet igen. Vi hoppar lite mellan sidor här. Jag hoppas att, att ni ändå hänger med. Nu har vi alla de resurser som ska ligga till grund för våran server. Så det vi gör nu är att vi kör con.compute. Och sen finns en funktion som heter create server. Och då finns de här argumenten specificerade. Name, image id, flavor id. Och då ser vi att då refererar vi ju som image ID som ett exempel så att ni förstår varför de gör som de gör. I image-variabeln så fanns ju det här image-objektet. Och för att komma åt ID:et, och det var ju en sträng, det såg vi ju förut. Då skriver man ju bara .id, för då refererar vi mot den attributen. Så image.id. Då kommer den fram där. Och det är ju så de gör. Image ID, och så refererar de mot image-objektet här uppe och ID-attributen då som tillhör till objektet. Flavor ID, samma sak, så det är den logiken de har. En liten sak som är lite förvirrande
är att när man definierar nätverk så måste man göra det i en lista av dictionaries och man anger en nyckel UUID och i den så skriver man network ID. Så det är väl det som är mest förvirrande här. Men det är bara att skriva av så funkar det ju. Keyname, då är det inte någon ID utan då är det faktiskt name som vi refererar till. Okej, okay. Let's do this. Så vi kör server, är lika med con, compute, create, server. Och här alla de argument som vi ska ha, typ name, vad ska servern heta? Nu har inte vi en variabel för det. Det verkar de ju ha här, eller de refererar mot server name, jag ser inte att de har definierat det här någonstans. Men ja, vi behöver ett namn. Server from script. Hoppas jag funkar. Vi lägger allting på en ny rad, tänker jag. Det blir lite mer lättläst då. Image ID är lika med, och så refererar vi mot vårt image där uppe. Och sen så fanns det ju en attributad ID som vi kunde referera mot. Då får vi det som sträng. Flavor ID är lika med flavor såklart ID. Och flavor här, då refererar vi till den. Networks works är lika med, det ska vara en lista av dictionaries. Och så skriver vi här då UUID följt av ID:et för det nätverk vi ska koppla den åt. Så då blir det network som vi har där uppe och ID-attributen. Key pair. Så att vi skriver key name är lika med, och så refererar vi mot key pair som vi har där uppe, punkt name. Så vi printar våran server efter det. Får se vad den innehåller för någonting. Så hoppas jag att jag gjort allting rätt. Vi kör. Och vi ser att vi får ett sånt här serverobjekt tillbaks. Det verkar ju ha funkat bra. Och allt verkar ju vara inställt precis som vi hade skrivit själva. Faktiskt. Så att, ja men vad bra. Jag tror det här funkade bra. Om vi kollar under OpenStack, då borde den här instansen hålla på att bota nu då, om den inte redan är botad. Och vi kan se här, server from script. Där har vi den ja. My key pair och nätverket. Om vi klickar på den borde vi se att det är my network som vi faktiskt har konfat. Tror jag. Det är ju i alla fall ett subnät. Jag vet inte om det är jag som är blind, men ja, det är rätt subnät så att det är förmodligen rätt nätverk också. Men ja, yes. Så, vad var det mer då? Jo, det här med floating IP. Nu har ju den här ingen floating IP. Vi vill ju att den ska vara nåbar utifrån exempelvis, så vi behöver skapa en floating IP. Så hur gör man då det? Jag tar bort alla instanser nu så vi håller allting rent. Och sen så, här finns en till funktion som vi kommer använda sen, wait for a server. Det här är en funktion där vi anger ett sånt där serverobjekt som argument. Och då kommer den här funktionen sitta och vänta tills servern, jag tror den väntar tills den är aktiv. Vi tar och hoppar dit och kollar efter wait for a server. Wait for server. Och som standard så är det att den väntar tills den är aktiv. Så att vi kan bara för att testa köra den funktionen innan vi går vidare här. Con compute wait for server. Och så anger vi den då som argument. Då kommer den här funktionen sitta och bara vänta tills det att den här servern är aktiv. Ibland behöver man ju göra det. Innan jag kan gå vidare så måste servern ha botat och vara aktiv. Och då kan man använda sig av den här funktionen. Då avslutar vi med att skriva server is ready. Kör vi på nytt. Och vi kan se att jag borde ha haft en print innan också. Men nu sitter den och väntar här.
Och jag klickar på instances så ser vi att då borde den hålla på att boota nu, bild och sådär. Så nu klipper jag till så att den precis blir aktiv och så kommer ni då se hur det har kommit ut server is ready här på skärmen. För nu sitter bara Python-skriptet och väntar. Så där. Nu står det server is ready och den är aktiv här också. Så att ja, då vet vi att den där funktionen finns om vi behöver den. Yes, floating IP. Och tittar vi under compute så hittar vi i... Nej, fel, förlåt. Det är exemplen jag vill titta på. Compute. Vi hittar ingenting som har med floating IP att göra här. Det är bara för att skapa server och lista nätverk som vi hittar här. Så vi får kolla under networks istället. Hittar vi något exempel som har att göra med floating IP? List networks. List subnets, list ports, list security groups, list routers, list network agents. Det var inga floating IP här överhuvudtaget. Så vi kommer inte kunna förlita oss på ett exempel för att skapa ett floating IP. Så att vi behöver vända oss till dokumentationen här nere. Floating IP är ju en funktionalitet som hör till nätverk och inte riktigt compute. Så vi behöver klicka på network och leta efter den eventuella funktionen vi kan använda för att skapa floating IP. Som vi vet sedan tidigare, för att skapa resurser så brukar man alltid skriva create understreck och då kommer det efter det stå vad man skapar för någonting. Så då gissar jag, nu gissar jag alltså, jag gör en sökning, Ctrl F, så skriver jag create understreck floating, nej. Det fanns ingenting för create floating här. Men vi testar bara create IP. Och vi kan se create a new floating IP from attributes. Så att de har valt att döpa den till create IP bara. Och då är det för att skapa en ny floating IP. Så den här funktionen kan vi använda för att skapa en floating IP. Så då gör vi det. Jag gör som så. Jag skriver IP är lika med, och då måste jag ju referera rätt nu då, först och främst con-objektet. Nu är vi på network-proxyn, följt av create IP. Och då är ju frågan så här, måste vi ha några argument eller kommer det krascha om vi inte har det? Och det bästa sättet att ta reda på vilka argument man behöver, det är att bara köra och så ser man om det kraschar. Så att, för det står väl inte så mycket här om, i sådana fall är jag blind, men jag kan inte se att vi behöver någonting. Så att jag bara kör nu, så märker vi om det kraschar eller inte. Det kraschar. Bad request exception. Du försökte skapa floating IP, men det var inte bra, du har gjort något fel. Du behöver nämligen floating network ID-argumentet. Jaha. Vad är då det för någonting? Jo, om vi ska skapa en floating IP så måste vi berätta till vilket nätverk ska den här IP-adressen höra. Vilket nätverk vill vi allokera en IP-adress ifrån? Och vi vill ju allokera inte från 10-nät eller 1337-nätet, utan vi vill ju allokera från det publika externa nätverket 10, 20, 20. .0/24. Så det nätverket vill ju vi ha en IP-adress ifrån, så vi måste referera mot det. Då kan vi ju antingen köra find network på nytt, och det kanske är bäst, enklast så, eller det är mer riktigt att göra så. Så vi gör så. Vi kör den där på nytt. Istället för network så döper den till external. Så refererar vi mot external. Så där. Och då antar jag att det ska räcka med att skriva floating network ID är lika med, och vi refererar mot external nätverket. Punkt. Ja, och på samma sätt som vi refererar mot nätverksidet här så kan vi bara skriva punkt ID. Det här borde väl gå, tänker jag. Vi testar och ser. Ja, nu sitter den och väntar, och den väntar väl på att servern ska vakna till liv. Så att medan den laddar så tänker jag att vi går in på network och kollar floating IPs. Nu vet inte jag om jag har några sedan tidigare, så det är ju svårt att veta vad som skapades av
av just specifikt den här då. Så att nu server is ready. Jag skippar den här vänta grejen här. Och så printar vi ut IP istället, så ser vi precis vilken IP-adress det var vi skapade. Jag rensar alla floating IPs jag har just nu. Och jag tar bort mina instanser. Markerar alla, delete instances. Så. Och då kör vi på nytt nu då. Så då borde vi ju se, inte där, networks, floating IPs. Då borde vi se hur det dyker upp en floating IP här nu. Så vi kör på nytt. Och yes. Den dyker upp, 10-20-20-20. Och om vi tittar här så borde vi då se att någonstans borde väl det vara lista, tänker jag. 10-20-20-20. Så det här var alltså en adress vi lyckades skapa med vårat Python-script. Och nu ligger den under IP. Men bara för att vi har skapat en floating IP så kommer ju inte den att appliceras på instansen. Utan det blir ett nytt anrop vi måste utföra för att lägga till en IP till den här instansen. På samma sätt som när vi manuellt gör det, att vi associerar ett floating IP, så behöver vi få vårt Python-script att göra det. Så att jag tar bort den här instansen, så gör vi det på nytt och så försöker vi att associera ett floating IP. Och hur ska vi ta reda på hur man gör det då? Man får bläddra lite grann här i network exempelvis. Kan det finnas någon som är add floating IP eller add IP? Add floating, nope. Testar associate IP, no. Floating, nope. Så under network verkar vi inte hitta någonting. Vi testar under compute istället. Compute. Och så kör vi på nytt. Associate. Nope. Add floating IP. Och där hade vi någonting. Add floating IP to server finns det en funktion som heter. Den tar två argument. Först server som är antingen ID eller en sån här server. Man kan ta den här server och bara stoppa in där också. Så att båda funkar. ID som sträng eller den här datatypen som representerar servern. Båda kan man ha där. Adressen, då ska vi alltså ange floating IP address to be added to the server. Och då är det som sträng. Så den här funktionen ska vi köra för att tilldela floating IP till den här servern. Så ja, vi gör det här. Vi kommer åt funktionen genom con. Och nu är vi under compute. Punkt. Add floating IP to server. Och då skulle man ju kunna ange bara servern så här. Och då gör vi det. Men det står ju här. Antingen ID som en sträng då, förstår jag. Eller själva serverinstansen, alltså den här datatypen som representerar servern. Vi testar och bara kör den då. Och det andra argumentet skulle vara IP-adressen att ge den servern. Och nu printade ju vi IP. Det var så mycket termer här så det säger ju fel. Men vi printar ju IP och då ser vi att som attribut finns ju floating understreck IP understreck address. Så vi kan ju faktiskt referera mot den attributen direkt på IP-adressen. Floating IP address. Så där. Ja, har jag tänkt rätt nu så borde det väl förmodligen funka. Vi testar. Och vi ser att nej, det vart fel. Vad vart fel då? Instance network is not ready yet. Du måste vänta på att instansen har vaknat till liv innan du kan hålla på och köra alla de här kommandona. Hopp. Ja, okej. Okay. Så vi måste ha något sätt att vänta på att den här instansen är redo. Hur gör man det då? Ja, det har vi ju faktiskt ett exempel ifrån här uppe. Compute. Create server. Då fanns det den här compute wait for server. Så vi tar och kör det innan vi addar IP:n till servern. Con compute
wait for server. Och vi anger då servern som argument. Innan vi fortsätter, jag vill rensa lite. Det är väl slut på RAM-minne snart. Ja, ah, det var bara en server. Men lika bra att rensa. Och kom ihåg nu, det som skiljer sig nu är att vi faktiskt väntar på servern innan vi ger ett floating IP till servern. Så då ska det inte längre bli att den inte är redo. Så vi testar. Det tog ett litet tag det där, men nu har den, nu har vi skrivit ut, vi kom ju hit, vi printade ut IP-adressen och då är det tecken på att nu är den färdig. Den har inte uppdaterats i webbinnesnittet, så jag klickar på instances och då borde vi se att vi har en server här. Och titta, den har fått en IP-adress. Och det är ju såklart samma IP-adress som vi har här. 174, 174. Jättebra! Med det här så tror jag nog att vi är färdiga med den frågeställningen vi jobbar med just nu, så vi kan gå vidare. Nu har vi precis besvarat hur skapar man resurser. Och vi tittat på hur man skapar en server och en floating IP. Så jag checkar av den där. Den är färdig. Och vi går vidare med hur specificerar man user data när man skapar en server. Så säg nu, jag vill driftsätta Nginx med hjälp av user data. Hur gör jag det? Och innan jag ens visar det så kommer jag ha en liten introduktion till Base 64. För vi kommer behöva omvandla vårt script med hjälp av någonting som heter Base 64. Så jag måste gå igenom vad det är för någonting. För att förklara vad Base 64 är för någonting så kommer jag använda mig av en liten bild här. Som ser ut så där. Vi ska omvandla den här bilden med Base 64. Och ja, varför skulle vi vilja göra det för? Till att börja med, den här bilden består ju av en massa ettor och nollor på våran hårddisk. Och de är ju formaterade enligt JPEG-reglerna då. Så de är absolut formaterade på ett vettigt sätt enligt JPEGs regler. Men om vi försöker till exempel öppna den här bilden med en textredigerare. Vi tar och kör cat på den bara. Då kommer ju cat-kommandot skriva ut det här i terminalen. Och vi ser bara en massa knäppa krusiduller. Och det är för att datan som skickas till terminalen kommer terminalen tro att ja, men det här är UTF-8-kodade karaktärer. Och ja, den försöker visa de här bokstäverna enligt UTF-8-reglerna. Och ja, ni ser ju resultatet från det. Det är ju inte UTF-8, det är ju JPEG som det är formaterat enligt. Ja, på vilket sätt är det här intressant då, kan man undra. Jo, Base 64 är ett sätt för oss att ta vilken binär data som helst och konvertera det till vanliga bokstäver. Så att vi exempelvis kan skicka binärdatan som ett mail till exempel. Och så mailar vi de bokstäverna till någon. De tar ner de här bokstäverna och så avkodar de tillbaks till originalbinärdatan. Så okej, okay, jag vet inte om ni riktigt förstod den beskrivningen, men vi börjar med att faktiskt base 64-koda den här binärdatan som vi har printat ut på skärmen nu. Så om jag skriver base 64, eller vi tar och börjar med att rensa skärmen, base 64, och jag skriver den här bilden, då kommer ni se att base 64 tar den här bilden och skapar en massa bokstäver, bara bokstäver och lite nummer och plus och. Men det är i alla fall saker som klarar oss, som vi kan öppna med en textredigerare. Vi gör så här nu, istället för att jag skriver ut det i terminalen, vi skapar en fil som vi döper till image.base64. Då kan vi se, då kan vi öppna den här då med en textredigerare. Ta-da-da. Det här är alltså den binära datan för den här bilden fast formaterat enligt base 64. Nu skulle vi kunna kopiera den här texten och skicka på Messenger eller skicka på som mail till någon. Och då kan de helt enkelt kopiera den här texten, skapa en egen textfil på sin dator och klistra in den. Och sen avkoda tillbaks till originalbilden. Så nu gör jag så här, nu tar jag bort den här bilden. Vi kommer att återskapa den med hjälp av Base64-koden här. Så skriver jag Base64. Det går ingen bra för mig. 64.
the code. Och så anger vi då filen som innehåller våran base64. Och sen så redirectar vi den istället till myimage.jpg. Och då borde den bilden återskapas igen. Se. Och den ser lika vacker ut som den gjorde innan också. Så base64 är ett sätt att ta binär data och bygga en text av det. Och sen när vi behöver originaldatan, då kan vi konvertera tillbaks till binär data. Där har ni base64. Varför är det här intressant, då tänker ni? Vad ska vi kunna det här för? Jo, för att i samband med att vi laddar upp ett user data mot OpenStack så behöver källkoden vara base64-kodad. Så om vi ska ta som ett exempel, säg att vi har ett user data shellscript som vi döper till userdata.bash. Och vi skriver då bara någonting jättesnabbt, bin, bash och sen apt-get, update, allt vi gör på den här user data shellscriptet. Ska vi skicka upp det här user data mot, nu jag tror ni har förstått det här nu så jag tar bort bilden. Ska vi skicka upp det här mot OpenStack och berätta att den här user datan ska vara del av instansen, då måste vi först base64 koda källkoden. Och det är sen den strängen vi får då som vi faktiskt skickar upp mot API. Så att testa då base64 userdata.bash. Då får vi den här strängen. Det är den här vi skickar upp mot API sen. Och då kommer ju OpenStack sen att på ett omvänt sätt, vi tar den här strängen, vi echoar den. Och vi decodar i base64 igen. Base64. Decode. Då ser vi att då får vi tillbaks skriptet. Så det är så här det kommer att ske då. Så vi behöver alltså i Python något sätt att ta våran user data och göra det till base64. Men nu vet ni åtminstone vad base64 är. Så nu kan vi gå vidare med att titta på hur man definierar de här user data shell scripts. Vi börjar med att rensa upp lite här bland alla de resurser som vi har skapat. Så jag tar och deletar. Och så använder network, floating IPs. Tar vi bort alla de floating IPs som vi har allokerat. Så egentligen så har vi nästan gjort allt redan. Det enda vi behöver är något sätt att i samband med att vi skapar servern här också definiera user data. Så jag gör som så, jag börjar innan vi fortsätter här med att definiera själva scriptet som vi vill skicka till servern. Så hur ska det scriptet se ut då? Vi tar och döper den till user data och vi kör en sån här multiline string i Python. Och så skriver vi en shebang bin bash. Vi vill köra en apt-get update och vi vill köra apt-get install nginx. Så här någonstans måste vi ange våran user data i samband med att vi skapar servern. Det får bli ett senare bekymmer. Vårt bekymmer just nu är hur ska vi då datatypsomvandla det här till base64, eller datatypsomvandla blir fel uttryck, men det ska vara base64 kodat. Hur ska vi göra det? Det finns en base64 funktion inbyggd i Python. Eller modul snarare, som låter oss göra massa saker. B64-encode. Det som är grejen med den är att den vill att vi ska ha såna här objekt som representerar binär data. Och det här är ju en sträng. Så vi behöver omvandla det här till binär data. Jag kommer göra som så här. Jag definierar en funktion som vi döper till B64. Den ska ta in en sträng och den ska returnera en base64 konverterad version av den strängen. Så att all komplexitet som har med datatypsomvandling här och sånt, det samlar jag i den här funktionen istället för att vi har det rakt i koden. Men okej, så det jag kommer vilja göra är att jag vill datatypsomvandla userdata igen med den här B64-funktionen.
Sådär. Och målet är att user data. Nu ska vi se. Jag tror inte jag får ha bindestreck, va? Det är väl det som är grejen. Så. Så här ska det väl se ut då. Och målet är att user data efter att vi har kört den här funktionen ska innehålla base64-varianten av det vi har här. Bra, vi sätter igång och så ser vi vad vi kan göra för någonting. Jag lägger på en liten exit här efteråt bara för att vi inte håller på att skapa en massa servrar när jag håller på att testkör. Vi börjar med att printa ut S. Kan vi se att, ja, vi printar ut det vi får in och vi får in det här scriptet. Vi vill base64 koda det här med hjälp av B64 encode. Den finns i base64-modulen så vi tar och importerar den först. Och vi kör då base64.b64encode. Och vi anger strängen då som argument. Nu kommer ju det här krascha och ni får se varför. Den här B64-encode säger att jag behöver ett sånt här objekt, inte string. Jag vill ha binärdata av det, inte en sträng. Så vi behöver själva, för att vi ska kunna köra den här B64-encode, så behöver vi själva datatyp som vandrar det till ett sånt här objekt. Och det kan man enkelt göra genom att bara köra s.encode. Och vi vill att du konstruerar en binärdata med UTF-8 formatering. Då blir det binärt. Och då kan vi sen ta och omvandla den. Så om vi printar ut S nu då, så ser vi, vad har vi fått då? Då ser vi att då får vi den här base64-strängen här. Printar vi ut S innan också bara för att se, vad var S innan vi körde B64-encode, så ser vi att det är en sån här binärt objekt då, fast då ser vi alla de olika tecknen här och sen kör vi B64-encode och då får vi B64-varianten av det. Avslutningsvis då ska vi göra om det här till en sträng igen, för ni ser ju att det är inte en sträng, det är ett B framför. Och man datatyp som vandrar tillbaks till en sträng på samma sätt som vi gjorde till binärdata, så vi kör decode istället för encode. Och vi specificerar UTF-8. Testa printa det bara för att se att det ser bra ut. Ser vi att yes, här har vi vår base64-kodade sträng. Då tar vi returnera den bara från funktionen. Jättebra! Så att det är inte jätteviktigt att man förstår den här funktionen till 100%, men vi behöver ju den för att kunna specificera user data. Men nu har vi en funktion här, den tar en sträng som argument och den gör om det med base64 och gör tillbaka det till en sträng och returnerar den nya strängen som är base64-kodad. Det är allt den här funktionen gör. Så då tänker jag att då borde vår user data här, när vi printar ut user data, då borde den visa base64-varianten. Och det gör den också. Jättebra. Så nu har vi våran user data som base64 här. Så det sista vi ska göra är att i samband med att vi skapar servern så måste vi ange den här user datan någonstans. Hur gör man det? Ja, det finns inget exempel på det här. Det vi får göra är att vi får vända oss tillbaka till dokumentationen. Vi klickar compute. Och under Create Server så står det ju här att de attribut du kan specificera i samband med att du skapar en server hittar du i det här serverobjektet. Så vi får helt enkelt klicka där och så letar vi upp, får man specificera user data här? Scrollar, scrollar. Borde väl finnas user data här tänker jag. Där har vi det. User data. Och då ser vi att den är väldigt tydlig med att det måste vara base64. Det var därför jag gick igenom de här stegen i början. Men det är ju redan base64 för oss. Så det enda vi behöver göra nu är att faktiskt sätta att user data-argumentet är lika med vår variabel user data som finns här uppe.
Lite krångligt att förstå sig på det här, kan jag tänka mig. Men som sagt, att förstå det här är inte superviktigt så länge man vet vad funktionen gör i slutändan. Vad den får in, vad den spottar ur sig. Det här med att jobba binärt är nog inte alla som har gjort, så jag förstår om det blir lite förvirrande. Men vad bra i alla fall. Vi... Ska vi vara klagaren på här nu då? Unexpected spaces. Aha, den vill slå ihop det. Så. User data. Så. Bra. Vi kör. Då borde vi faktiskt få en Nginx-server med en floating IP automatiskt av vårat Python-script. Building. Och här sitter den och väntar. Och när vi har printat ut det här serverobjektet, då vet vi att den är färdig. Så ja, jag klipper fram tills att den är färdig. Så där, då printades den ut här. Det har inte hänt någonting i gränssnittet här, så jag får ta och uppdatera manuellt. Och vi kan se att här har vi någonting. 10, 20, 20, 43 har den fått. Så att vi testar ansluten mot den adressen. 10, 20, 20, 43. Och den är inte färdig än. Jag gissar på att scriptet håller på att köra nu. Så att jag klipper till det att... nej förresten. Jag kom på en sak. Vi har ju ingen security group som vi behöver för att kunna ansluta med HTTP. Just det. Det var ju det också. Hur specificerar man security groups då? När vi skapar en instance. Ja, här har ni ett litet tips på hur man kan göra om man vill se hur saker och ting formateras. Titta på det här serverobjektet, för här berättar ju den exakt hur saker och ting är formaterade. Och då härmar man bara det. Så vi letar upp security groups. Och så ser vi att, okej, okay, man ska alltså specificera argumentet security groups. Och det ska vara en lista av dictionaries. Och varje dictionary ska ha en nyckel name och som värde då security groupen vi ska applicera. Så vi härmar det här i samband med att vi skapar våran server. Bra, då fick jag den punkten också. Security groups är lika med. Och det skulle vara en lista, det ser vi här. En lista av dictionaries. Och nyckeln name följt av namnet på våran security group. Och då får vi ta och kolla lite snabbt. Vad heter våran security group? Den hittar vi där. Security groups. My security group. Så. Och sen ett komma efteråt. Ett litet mellanrum vill PyCharm ha. Självklart. What space. Man ska alltid lyssna på vad PyCharm klagar på. Okej. Okay. Nu borde det väl ändå funka, tänker jag. Så vi börjar med att rensa allting igen. Bort med alla grejer. Starta om. Och så testkör vi på nytt. Delete. Yes. Och vi ska gå in till floating IPs. Network floating IPs. Release. Release. Så, nu har vi väl rensat alla resurser. Så då, nu testkör vi på nytt. Så där, nu har scriptet kört färdigt. Vi har en floating IP. Och jag tror att Nginx är färdigt också. Så då testar vi. 10, 20, 22, 0, 4. Och vi kan se, welcome to Nginx. Perfekt. Och allt det här gjorde vi ifrån ett Python-script. Så nu kan vi driftsätta hur många servrar vi vill. Det är bara att köra om det här scriptet och det kommer nya servrar. Det kan ju vara bra kanske om vi har lite olika namn då. Kanske kan slumpa fram ett ID på namnet eller någonting. Men i alla fall, vi har förstått nu hur vi med Python klarar av att skapa de här resurserna. Och hur vi specificerar user data. Det var bara att vi behövde ha en sträng då. Eller man kan också läsa in en fil såklart. Med user data, vi kör en base 64-konvertering av den. Och sen specificerar vi den som
ett argument där. Då har vi tittat på hur man specificerar user data när man skapar en server. Och till det så var vi också tvungna att titta lite på hur Base 64 fungerar. Så jag checkar av den här punkten nu och vi kan gå vidare. Det sista vi ska göra är att ta bort resurser. Och jag har lagt till en liten subpunkt här som jag tänker kan vara bra att titta på. Hur tar man bort resurser som har skapats av scriptet eller av våra script? Hur håller vi reda på vilka script som har skapat vilka resurser? Så det ska vi titta på nu. Vi har gjort så mycket välfungerande kod här så jag vill inte röra den just nu. Utan jag har gjort ett nytt script här som heter till delete server. Så här kommer jag att visa hur man tar bort resurser. Jag kommer inte visa hur man fullständigt städar upp. Jag tänker på det här med att det här scriptet som jag för övrigt tänker starta nu, jag vill ha någonting att ta bort. Men det här scriptet skapar ju både en server och ett floating IP. Nu kommer jag bara visa hur man tar bort en av de här resurserna. För att städa upp, ja, då får man tänka till lite till där på hur man ska få det att funka. Så ja, nu håller jag på att köra den här create server så att jag väntar på att den har skapat en webbserver. Så där, nu har scriptet kört färdigt, så nu har vi en server att ta bort. Så vi kollar först bara så att Nginx faktiskt startar även den här gången. Och det gjorde den jättebra. Så, nu ska vi alltså ta bort den här servern. Och hur gör man då det? Vi börjar med att vända oss till user guides. Finns det något exempel på delete server? No, bara create server. Så då måste vi försöka vara lite kreativa själv då. Och vi vänder oss till service proxies under compute. Här finns det en massa funktioner för att ta bort resurser. Och de börjar alltid på delete. Och det första vi får upp här är ju delete server. Och som argument så anger vi ID för servern eller en sån här serverinstans då. Ja, så det här ska vi göra nu då. Och jag tänkte ju hoppa över till den här delete server scriptet. Nu är den tom, så jag kopierar över lite OpenStack för att koppla upp oss mot vårt mål. Så tar de här två raderna bara och kopierar över dit. Så. Delete server. Ja, först måste vi referera till con. Följt av compute. Punkt. Delete server. Och som argument så anger vi servern som ska tas bort. Men ja, vi behöver ju faktiskt referera till den här servern som vi har skapat. Server from script. Så vi, innan vi kör delete server så måste vi ju hitta den också. Och det kommer vi ihåg. Find server. Så att då kan vi lagra den i variabeln server är lika med con. Compute.findServer och namnet då på servern. Och då hade vi döpt dem till server from script. Vi tar och printar server bara för att se att vi faktiskt refererar mot rätt resurs. Vi kan se att, yes, den har vi där. Jättebra. Så då kan vi bara köra delete server. Rakt upp och ner på den. Ja. Ingen output, vilket är bra för det är ingen crash. Och då borde också servern vara borta nu då. Om allting gick bra till. Den är borta. Vi har städat upp här nu. Det finns ju en sak till, men som sagt, jag går inte in på det här, utan det får gärna bli en tankeställare till dig som tittar på den här videon. Hur tar man bort en IP då, som den här servern har? Det tar inte jag upp nu. Men ja, så tar man alltså bort resurser. Man kör bara delete-funktionen. Sista punkten var ju att bara ta bort resurser som våra script har skapat. Hur ska man tänka kring det? Hur ska vi kunna hålla reda på vilka resurser som har skapats av det här scriptet? Det hade kunnat gått att ha en extern databas eller en fil där vi lagrar ID:n för alla servrar som har skapats av scriptet. Kanske i någon sorts lista. Där vi håller reda på vilka servrar har det här scriptet skapat. Men det finns problem med det.
Att ha en extern databas, det blir lite för komplext. Inte så kul att hålla på och behöva administrera en extern databas. Samma det här med om vi skulle jobba mot en textfil. Ja, måste man hålla reda på den också. Det vore väl bättre om vi i de här resurserna på något sätt kunde berätta eller signalera i de här resurserna att de är skapade från scriptet. Och vi tar och gör så här igen. Vi tar och skapar en till server. Och så ska vi titta lite på det här serverinstansen, så kommer ni se att det finns en ganska häftig sak där. Så jag tar create server igen och jag väntar in att den är skapad. Så där, då är den utprintad där på skärmen. Så då tänker jag leta efter någonting som heter tags. Tags, där har vi den. Tags ser vi nu är en tom lista. Innehåller ingenting. Men vad är tags för någonting? Jo, i samband med att vi skapar resurser i molnet. Och nu pratar jag primärt virtualisering här. Det finns också för nätverk att man kan skapa tags. Men det kan funka lite olika baserat på vilken OpenStack-tjänst vi använder just nu. För alla har sina implementationer. Men nu pratar jag i compute-miljön här. När vi skapar resurser i compute-miljön så kan vi ange tags. Och vad är då det för någonting? Ja, men det är texter vi kan klistra på de här resurserna. Ser det som ett klistermärke vi slänger på servern. Så att vi kan hålla reda på att alla med det här klistermärket var skapat av det här scriptet. Eller alla med det här klistermärket var skapat av det där automationsverktyget där borta. Och med hjälp av tags så kan man hålla reda på det. Och då slipper vi databaser och extra filer och grejer för att hålla reda på det här. Så, för att hålla reda på vilka servrar som är skapade av det här scriptet. Släng på tags. Och det ska ju då, det ser vi ju här att det ska vara en lista. Så tags är lika med och sen en lista. Och så kan vi bara skriva, det vet jag, script my created. Ja, ni får hitta på något bra namn bara. Men created from script får jag ta nu den här gången. Ja. Då slänger vi på det här klistermärket på den här resursen i samband med att vi skapar den. Och då vet vi nästa gång vi listar alla instanser att alla som har den här taggen, de är skapade från det här scriptet. Det håller vi koll på. Så att jag tar run nu och så väntar vi in att den blir skapad. Där blev den skapad. Och om vi går till slutet nu då, så borde vi se tags på den här, tänker jag. Nej, den var inte alls i slutet. Den var i början den här gången. Det var lite oordning. Det byter plats alltihop hela tiden. Men i alla fall, tags har vi här. Ser vi den här listan. Och nu ser vi att taggen som vi själva satte på den här instansen finns nu här. Så när vi i framtiden gör listningar av alla instanser och så ser vi den här taggen, då vet vi att det var det här scriptet då som skapade den instansen. Så säg nu att vi vill göra ett script som printar ut alla instanser som har skapats av det här scriptet. Hur gör vi då det? Jo, vi kan ju iterera alla servrar genom att vi skriver for server in con compute servers. Vi printar ut alla servrar som vi har. Och när vi kör den, då ser vi att ja, här printas alla servrar ut. Och då kan vi bara kolla så här. För att taggarna får vi, om vi tar punkt tags, då kommer vi åt dem. Och då ser vi att nu har vi just nu två stycken instanser med den här taggen som jag har skapat och en som inte har det. Och då kan vi helt enkelt se om created from script strängen finns i den här listan någonstans, och det gör den ju där. Ja. Då har vi en server här med den taggen. Så i iterationen nu så ser vi att då kommer vi bara printa ut de servrar som har den taggen. Och på så vis så kan vi hålla reda på servrarna. Ja, det var faktiskt allting som jag ville visa i den här videon. Det var mycket information, men jag hoppas ändå att ni hängde med någorlunda i alla fall. Jag önskar er all lycka till med OpenStack SDK och så hoppas jag att vi syns i nästa video.